Hej, jag heter Fredrik Eriksson. Jag är ungdomsansvarig i Malungs IF ungdomshockey. Jag tränar även U12 och ibland även U14. I hockeyn har vi varit involverad de sista 5-6 åren i ungdomshockeyn då. Jag spelade själv hockey till jag var 16 år då i Malung. Sen hade jag väl ett uppehåll och spelade mycket fotboll och sen då barnen började till att idrotta. Så blev det så att man var engagerad. Jag har väl alltid haft ett brinnande hockeyintresse. Titta mycket matcher och sen stort idrottsintresse överhuvudtaget och även föräldraengagemang och föreningsengagemang framförallt. Jag gillar lagidrott. Och man har väl fått en god fostran i Malungs IF genom åren i både hockey och fotboll, och det vill jag ge tillbaka till barna och ungdomar som växer upp idag. Den betyder oerhört mycket för både mig själv och för bygden. Vi formar ju ungdomar för framtiden och blir goda medborgare och samhällsmänniskor, även om de kanske inte bidrottar i slutändan. Men vi ger dem goda vanor. Så att det är ett nav i samhället, det är ett fungerande föreningsliv. Det som jag tycker har varit bra med hockey nu på slutet, det är att det finns ju en positiv attityd runt det. Det går bra för A-laget, det går mycket ungdomar lockas hit för att många av spelarna jobbar i skolan, blir lite idoler. En väl fungerande verksamhet där det är ordning och reda. Så att vi är på rätt väg tycker jag, en god attityd, och vi är dryga 80 ungdomsspelare plus Tre Kronors hockeyskola där är 40 barn då, mellan åldrarna 5 till 8 år. Så att det är drag runt hockeyn i Malung. Tyvärr så har vi lite stopp då i tanke på coronan att vi inte får spela matcher på ungdomssidan. Men vi tränar på och hoppas att det släpper till slut. Håll i och håll ut. Vi måste acceptera att det är som det är, men det kommer bättre tider. Det kan vi hoppas på, det tror vi på. Så jag önskar alla en riktigt god jul från Malungs IF och ungdomshockey.